Tack för en väldigt vänlig introduktion. Rektor, kära kollegor, damer och herrar. Det är med stor glädje som jag står här idag och också en stor ära. Jag vill bara säga att jag har haft riktigt roligt de sista 12 åren när jag har jobbat tillsammans med ett stort antal forskare här på SLU och byggt upp ett gemensamt forskningsprogram. Jag ska först ge en liten bit bakgrund. Så människan består av ett stort antal celler. Och i de cellerna så finns det en cellkärna och i den så finns det en stor mängd DNA. 3 miljarder bokstäver som har olika baser A, C, G och T som parar med varandra och som sedan bygger upp protein när som vi kräver i vår kropp för att saker ska fungera. När människans arvsmassa först kartlades ungefär år 2000 så kunde man så småningom genom att jämföra den med andra arvsmassor komma fram till att det fanns 20 000 proteiner. Proteinkodande gener som upptar ungefär 1% av arvsmassan. Sen tänkte man säga att det fanns kanske 5-10% av arvsmassan som ger reglersignaler som talar om när ett protein ska bildas. Och så finns det det som vi kallar skräp, som inte riktigt är skräp, men som ändå finns där och gör det svårare att förstå människans sjukdomar. Om man jämför två individer så är ungefär 1 per 1000 bokstäver varierande. Vi kallar dem för single nucleotide polymorphisms eller snippar. Så man ser då till exempel ett A till T snipp längst ner. Så två individer är inte alls så lika varandra, men ändå ganska så. Mitt labb har jobbat tillsammans med kollegor både på jämförande genomik och jämförande genetik. I jämförande genomik så jämför man olika arvsmassor, alla däggdjursarvsmassor, och kan se vilka bitar som är lika och konstatera att de förmodligen är det som fungerar i arvsmassan. Det jag kommer att prata mest om är jämförande genetik, och det är framförallt här som jag har jobbat väldigt mycket med kollegor här på SLU. Vi har jobbat, som sades, med att försöka hitta sjukdomsgener i hundar och förstå sjukdomsmekanismer och även blanda det här och överföra det till människor. Så om man tittar på hundar, vad får de för sjukdomar? Jo, det vet ni allihopa, tror jag, att de får cancer och epilepsi, immunologiska sjukdomar, allergier, tiroidit och ögonsjukdomar. Och vi vill förstås försöka hitta sjukdomsmekanismer. Vårt arbete är också förenklat genom att vi har ungefär 99% av hundens arvsmassa. Och ni kan se här att man kan hitta gener i den ena rasen, eller ena i hundar, och så kan man hitta samma gen i människor genomgående. Och då kan man lätt överföra den information som man lär sig om hundar till människor. Hundraser är också speciella. Vi har avlat fram dem för olika egenskaper. Och den här inaveln har gjort att vissa arvsanlag som vi tycker är bra, som har att göra med utseende eller fysiologi eller beteende, har blivit bättre. Det också kan ha anlikats sjukdomsgener, kanske för att samma mutationer ger upphov till någonting bra och till något dåligt i en annan vävnad. Det är väldigt tydligt att vissa sjukdomar är vanligare i vissa raser än andra. Till exempel får många av de stora hundraserna skelettcancer, medan andra raser kan få diabetes. En av de första sakerna vi tittade på när vi hade sekvensat hundens arvsmassa var att försöka förstå hur hundens historia med domesticering som skedde för mer än 11 000 år sedan, kanske på många platser genom att hundar sökte upp människor för att bo där. Och de sista 2 årens rasbildningar har haft stor betydelse för arvsmassan.
En sak som man är ju väldigt tydlig skillnad mellan hundar och vargar är vad de äter. Vargar äter mest kött, men hundar har anpassat sig efter vår diet i de områden där vi äter mycket kolhydrater och stärkelse. Så vi kunde ganska snart konstatera att en gen som heter AMI2B som gör amylas som bryter ner stärkelse, så finns det många olika, ska vi se, nu funkar det. Bra. Så finns det många kopior, kanske 10-20 stycken i hundar, men det bara finns 2 stycken i vargar. Och det här genen uttrycks så blir väldigt mycket mer amylas i hundar, och sen så har en högre katalytisk förmåga så mera stärkelse kan bryta ner. Vi har också följt upp lite, och Erik Axelsson på EU, och konstaterat att i de områden där man använder jordbruk, där är det som sagt var många genkopier i hundar av amylasen, men om man tittar på slädhundar till exempel uppe i norr så har inte de den anrikningen, och det beror naturligtvis på att de äter kött också. Så man då går tillbaks till den här historiska bilden, så kan man tänka sig att 11 000 år sedan är ganska länge, så att de bitar av arvsmassan som rör sig tillsammans har minskat. Medan om man tittar inom raser som bara har hunnit förändras under ett par hundra år, så blir de regioner som förflyttar sig gemensamt mycket längre. Och det ser vi här när vi tittar på vita boxrar jämfört med bruna boxrar, så kan vi konstatera att i en viss plats i arvsmassan så har de vita boxrarna alltid den röda versionen av kromosomen, och då vet man att det är sjukdomsområdet. Men vi skulle ju egentligen behöva ha en mera precis uppfattning om var en mutation finns. Så då så tar vi även till exempel vita bull terriers, och på ytan så ser deras arvsmassa lite olika ut. Men när vi fortsätter att jämföra detta så kan vi konstatera när vi tittar med fler snippar att det finns en kortare region som är sjukdomsmutationsbärande. I människor så behövs det kanske 10 000 individer för att leta efter sjukdomsgener för komplexa sjukdomar som cancer och diabetes och immunologiska sjukdomar. I hundar behövs det bara ett par hundratals individer för att man ska kunna hitta cancergener och så vidare. Och det är då för att man har anrikat för sjukdomsanlagen inom hundarna. Och vi använder oss av ungefär 170 000 snippar som är distribuerade över arvsmassan, och så ser vi då vilken del som segregerar eller hänger ihop med sjukdom. Någon gång 2007 eller så, eller lite tidigare när jag kom hit, så började vi utvecklade de verktyg, ett snippchip som var viktigt för att kunna mappa gener, och så började vi jobba tillsammans med Leif och Göran och Åke och fler. Och först så kunde vi hitta som proof of concept den här genen för vit färg. Och det faktum är att det inte bara är en mutation, utan det är 2 mutationer av ganska konstiga typer som påverkar både vit färg och dövhet. Det var också ett speciellt favoritprojekt från Görans sida när vi tittade på Rhodesian Ridgeback och såg hur den här hårkammen kan segregera med en duplikation där det finns för många gener, och att det också kan påverka neuraltuseffekt. Så först jobbade vi vidare och hittade sjukdomsgener och ganska olika mutationstyper hos sjukdomar som kanske inte hade så väldigt många gener utan hade mer enkel genetikssjukdom. Men sen har vi gått vidare tillsammans och jobbat på tvångssyndrom, som jag tänkte prata lite mer om. Bröstcancer och skelettcancer med Henrik och andra. Atopi med Göran och alla andra, beteende med Åke och så vidare. Så 2 exempel tänkte jag ta.
Det ena är en SLE-liknande sjukdom som heter immunmedierad reumatisk sjukdom. Den är vanlig i Nova Scotia Duck Tolling Retrievers. Den liknar human lupus eftersom både hundar och människor är ANA-positiva. De har autoantikroppar. De kan ha ont i lederna. De kan ha feber, problem med lever och njure och så vidare. Det finns en riktigt annorlunda inriktning på sjukdomen också där man får meningit som också är en inflammatorisk meningit. Så vi tog 57 friska Nova Scotia Duck Tolling Retrievers. 37 stycken som hade autoantikroppar och 44 som hade meningit. Och så gjorde vi en sån här GWAS-analys där vi jämförde vilka regioner i arvsmassan som hängde ihop med sjukdom. Och då såg vi att det fanns 4 regioner som var framförallt kopplat till den antikroppsburna sjukdomen och ett annan region som fanns mest i meningiten men i båda sjukdomstyperna. Vad vi gjorde härnäst var att vi gick tillbaka och tog fler individer och så kunde vi se att våra signifikanta associationer gick upp ganska mycket och att de här arvsanlagen verkade göra det någonstans mellan 5 och 8 gånger vanligare att få sjukdomen, och om man då har flera av de riskfaktorerna så är det väldigt sannolikt att man får sjukdomen. Vi noterade också till exempel att bank 1 var en gen i den här regionen och den finns också hos människor med lupus, så det hjälpte oss att tro att vår hundmodell var mer lik människans sjukdom. 4 gener i de här regionerna noterade vi, och det var alltså de flesta generna. Heter massa konstiga namn som PTPN3, DAP, P1 och så vidare. PPP3CA och HUMMER2. Alla de är i en och samma pathway, alltså samma sjukdomsmekanism. Och vad den här pathwayen gör är att den aktiverar T-cellerna. Och T-cellerna finns i vårt immunförsvar. Och de hjälper till att motverka cancer men också motverka virusinfektioner. Och då kan man ju fråga sig varför finns det så många riskfaktorer för T-cellaktivering i de här hundarna. Om man då tänker tillbaks så kommer Nova Scotia Duck Tolling Retrievers eller talare från Nova Scotia. Och i början av 1900-talet var det ett stort virusinfektion som löpte amok och gjorde att bara 4-5 hundar klarade sig medan de andra dog ut. Och då kan man ju tänka sig att de hundarna som klarade sig var de som hade ett starkt immunförsvar och kunde hantera virusinfektionen. Så att just då var det väldigt bra att ha de här mutationerna som de här hundarna har. Men på längre perspektiv, när det kanske inte finns virusinfektion på samma sätt, då blir det istället en autoimmun funktionalitet där. Som jag sa så vill vi gärna gå vidare både i hundar och människor och försöka utnyttja kunskapen från hundar till att studera människor. Om man tittar på autoimmuna sjukdomar så kan de antingen vara autoimmuna, det vill säga att man har autoantikroppar, eller de kan vara autoinflammatoriska, vilket gör att det är andra molekyler som cytokiner och sånt som ger inflammationen. De kan också vara organspecifika som till exempel tyroidit som påverkar sköldkörteln. Eller de kan vara systemiska som till exempel lupus som påverkar många olika delar av kroppen vid olika tillfällen. Och vi har tittat nu på Sjögren, lupus, myosit, vaskulit, spondylit och Addison. Och vad vi gjorde då var att vi valde ut nästan 1900 gener som är aktiva i immunförsvaret och som vi hade hittat i hund eller i människa eller rapporterat av andra i mus eller människa.
Och sen tog vi våra gener här, om det här blir proteinerna, så tittade vi på de regioner. Vi tittade också på de här regionerna som vi tror är reglersignalerna som talar om när sjukdom, när proteinet ska bildas. Och sen kunde vi titta in dels på enstaka varianter om de var sjukdomsmekanismer, men vi kunde också kolla om det hade anrikats många nya mutationer i specifika gener. Och en av våra första resultat var att för Addisons sjukdom då finns det mutationer i BAC2 som är en ny gen, och just för att vi tittade igenom allting noggrant så kunde vi hitta nya gener på det viset. Så vad gör vi nu? Jo, vi håller på att replikera de nya sjukdomsgener vi har hittat i ett gäng av de här humansjukdomarna. Vi försöker titta om det är skillnader i olika populationer i Sverige eller tvärs över världen. Vi tänker lägga ihop all data från de här olika sjukdomarna och försöka ställa frågor. De som får nefrit, alltså njurpåverkan på grund av sitt immunologiska sjukdom, om det så är beror på att de har SLE eller att de har spondylit, så hoppas vi att vi ska kunna hitta skillnader som hjälper till att förstå mekanismen för varje individ och fundera på hur man kan skräddarsy i behandlingen. Vi har till exempel sett i spondyliten att kön är en viktig faktor. På spondylit så är 3 av 4 patienter män, men på lupus så är majoriteten kvinnor. Men just inom spondyliten så har vi helt klart hittat att vissa gener påverkar männen och vissa påverkar kvinnor, och vissa är förstås delade också. Så vi kommer även att titta på debutålder och andra sådana journaler. Så det är på samma sätt som det inom våra studier tillsammans med SLU på hundsidan har varit väldigt viktigt att jobba tillsammans med veterinärer för att få bra fenotyper och bra prover. Så är det även på humansidan, är det förstås väldigt viktigt att få så bra kliniska diagnoser som möjligt så att man verkligen kan börja komma ner på gennivå för att förstå sjukdomarna. Mitt andra exempel är om beteende. Och vi har ju tagit fram hundraser för att kunna vara vallhundar eller retrievers eller alla möjliga olika saker, jakt och så vidare. Och vad man kan tänka sig är väl att den här beteendena är bra så länge som de är lagom nyanserade. Men i vissa fall så kan de ju liksom slå över så att det blir dominans eller aggression i golden retrievers eller ljudfobier hos collies till exempel. Så vi riktade in oss med hjälp av prover både från USA och från här i Sverige på att försöka hitta gener för tvångssyndrom. Och det här är en stackars bull terrier som tycker att han måste jaga sin svans oavbrutet. Och det är ju som man kan tänka sig ett normalt beteende, att jakt är ett normalt beteende för hunden, men det blir inte lika bra när det utförs hela tiden och oavbrutet. På det viset är både störande och förstörande för livskvalitet. Doberman här på sidan, han tvättar sig i princip oavbrutet, och det kan man ju, när man tänker på människor med tvångssyndrom så tenderar de ju att ha liknande normala beteenden som har blivit stereotypa, så att de tvättar händerna till exempel väldigt mycket. Och det börjar ofta i tonåren hos människor, och de får behandling med serotoninupptagshämmare, men det funkar bara i kanske 50% av fallen. Så vi började med att samla in och analysera ett gäng Dobermans, och där hade vi 92 sjuka och 70 friska. Så ni ser att det här är mycket lägre antal än de 10 000 eller 100 000 patienter som man vill ha hos människor om man gör precis samma sak. Det som var roligt var att vi hittade en gen som heter Cadherin 2. Och den sitter här i synapsen, så då har en presynaps
som ska skicka en signal till den här postsynapsen så att karriären hjälper till att hålla den här synapsen på plats, kan man säga. Vi tänkte också att om det är så att det har varit väldigt stark selektion för de här arvsanlagen, kanske det var jätteviktigt att kunna fokusera och repetera, men inte till den grad, så skulle det kunna finnas delar av arvsmassan som är likadant i alla dobermann och som vi inte kan hitta med associationsstudier, men som finns där och alla är likadana. Och då kan vi se att en av de här regionerna som är väldigt likadan i alla dobermanns ligger här, och den heter, har en gen som heter CTNNA2. Och då ser man att de här gröna bitarna här är CTNNA2, och så ser man att de hänger ihop med kaderin i dess funktion. Så det är ju spännande när man hittar saker som pekar i en viss riktning. Så härnäst så tog vi ett gäng hundar från Sverige som åkade hjälp till att samla in. Och så sekvensade vi 4 sjuka och 4 friska dobermanns, 2 sjuka, 2 friska schäfrar och så vidare. Och då fokuserade vi på att avläsa regionerna som antingen var väldigt lika i alla dobermanns eller vad som associerade då till sjukdomsbiologin. Och vad vi hittade då var att det finns framför kadherin 2-genen så finns det regioner här som är reglermekanismer för hur mycket som bildats av kadherinproteinet. Och då kunde vi se att 3 stycken dobermanns hade en mutation i en position här som är väldigt lik i alla hundar eller alla däggdjur, medan en annan dobermann hade en mutation där. Så vi började kunna se att det fanns mutationer i reglerelementen, inte bara i proteinerna. Och sen gör vi så kallade funktionella studier, och då kan man se att utan mutationen så finns det protein som binder till DNA här. Medan om man tittar i mutanten så finns det inget protein som binder. Så då kan man vara ganska övertygad om att det har blivit fel. Vi tittade också för att se om det fanns många fler mutationer i sjuka än i friska. Och då kom just kaderin 2 och CTNNA2 upp med flera, så att vi kunde leta efter nya mutationer. Vi gick sen vidare för att följa upp i människa, och då tog vi 600 gener som vi tittade på i 600 sjuka och 600 friska människor. Ursäkta, jag vet inte varför de har flyttat sig på där uppe. Så i människa så hittade vi då 4 gener, och vad som var riktigt coolt var att 2 av dem nu räcker. Neurexin och serotoninreceptorn 2A hade bara proteinmutationer, så mutationer som faktiskt påverkade proteinet självt. Och serotoninreceptor upptagshämmare är ju som sagt var ett läkemedel man använder, så i framtiden skulle det vara intressant att koppla om man har den här serotoninreceptormutationen, om det påverkar respons till medicinering. Sen fanns det också 2 andra gener där det inte fanns en enda mutation i proteinet, men i de här reglerregionerna runt omkring så fanns det många mutationer. Så det tolkar vi som att de proteinerna är så väldigt viktiga att de inte kan vara muterade, men däremot kan man ha lite för lite eller lite för mycket, och det ger sjukdom. Så när vi då tittar och försöker göra en karta på vad vi har hittat i människa och hund, så ser vi då att vi har receptorer, vi har kadherins som håller ihop synapsen i både hundar och människor. Och vi har neurexin som också sitter här och håller ihop synapsen och så vidare. Och CTCNB som binder in det hela. Så vad vi kan konstatera är att hundgenetik lär oss om både hundars och människors sjukdomar. Vi hittar nya gener och sjukdomsmekanismer. Det är många olika mutationstyper, så man kan inte bara tro att det ska vara en bas som är olika, utan att det kan vara duplikationer och sånt. Och vi hittar både vanliga och ovanliga mutationer och selektion för det vi tycker är bra med hundar gör också att det blir vanligare med sjukdomar, tyvärr.
Så då vill jag först tacka min grupp på Broad och min grupp här i Uppsala och alla de jättebussiga, schyssta, roliga samarbetspartner vi har här, i synnerhet Göran och Åke, men alla ni andra med. Okej, tack!